Tack ska ni ha för året. Tack ska ni ha. Klappar till Jerry också. Vad bra tjejer. Kanon bra. I think I would ask you one thing. Jerry Williams is a Swedish name. Where do you hate to? Är du Dalmas? Du är Dalmas. You talk in Swedish. Otroligt. Då kan jag också, det gör inget. Du har inget emot om jag också pratar engelska. Jag tycker i och för sig det är enklast att intervjua på engelska, för man får till svaren på något sätt. Men... Du, jag tänkte då, Jerry, om jag nu håller mig till svenskan. Var kommer du från idag? Idag? Jag kommer från Stockholm. Stockholm? Vilket tåg var det? 1443? Var du... det det? Ja. Nej. Det finns inte någon som är intresserad av sådana frågor. Ja, det säger inte det. Vad, om vi säger så här, vad kostar det att åka tåg från Stockholm? Jaha. Jag vet inte. Ska du ut och åka eller? Nej, nej, men jag tänkte om du kunde förklara, för kanske finns en annan som inte... Det är ju bra frågor. Ja, jag går upp på några hundringar. Ja, det är så, det är himla. Får du betalt när du är med i denna showen, eller så du klarar hemresan? Eller har du fått en... Efter den här början som var på den förra låten, det kanske blir avdrag. Ja, ja. Vi får se, vi får snacka om det. Jag tänkte höra sig, det här är ju en himla kul grej inte med tv på detta sättet, för idag är du måndag, fast programmet syns och sänds på lördag. Så att om man säger så här, hej, välkomna, om man tittar in i den som sänder där uppe, så är det inte nu. Fast det var ju för en vecka sedan där, så att om vi säger så här, såg du programmet när det sändes sen eller? Jag vet inte. Så kan du, kan ju inte fråga så. Det kan man väl fråga! Men herregud! Ja, men när detta sänds så sänds du, då vet väl han! Jag vet eller hur ska... Ja, men när det går så går det ju! Nej! Ja, men nu, de tror ju att vi är fullkomligt gärna, de som ser på det på utsidan. Om jag säger så här, vi behöver inte tala om för dem att det är måndag idag, de kan ju lika gärna tro att det är nu. Ja, men det sänds... Vad ska jag säga då? Hej och välkomna, idag är det lördag, fast det är inte lördag utan det här är egentligen i måndags. Det är fullkomligt idiotiskt, de kan ju inte hänga, bryr inte om det förresten, glöm vilken dag det är. Det spelar inte en roll för det ser likadant ut. Vad är det för dag då? När känns programmet? Det vet väl inte, jag kan väl inte hålla reda på allting. Håll, ja, så du såg inte programmet då när det gick? Nej, nej. Vad synd att du missade det, för att man vet inte, det kanske blir bra. Jag tänkte så här. Något mer som jag ville fråga dig? Jag tycker, är det något som ni vill fråga till Jerry eller som ni är intresserade av? Jag ändå tycker jag vi kan det mesta om dig nu. Är det något du själv vill tillägga som du tycker att jag inte har fått med i intervjun? Jag har ingenting. Så, nej. Nej, men det är så man ställer rätt svåra frågor och då kan det vara lite svårt att få in dem så att säga. Har du något som du vill fråga mig så kan vi göra det. Vi kan vända på hela intervjun. Det är bra. Det är bra, ja. Vad håller du på med nu? Men ta inte bort den, du jävla slag. Han kan ju snubbla på den. Ja, du ska krångla till det. Då tänkte jag en sista fråga så här. Har du King Creole? Ja då, jag har King Creole. Ja, men jag tycker mig fråga. Ja, men du Chivas har du? Chivas? Ah, du kan ju svenska, din spjuver. Hur många plattor har du, tänkte jag fråga. Ja, det är en hel del. Har du King Creole? Ja, jag har King Creole. Jag har också King Creole. Kan vi... Damerna, har ni King Creole? Ja. Det skulle vara så himla kul för att jag... Alltså jag sjunger inte bara Simantis längre, utan jag har blivit lite modernare. Så jag sjunger Elvis Presley också nu lite. Kanske inte så bra, men inte så himla dåligt heller. Kan vi ta King Creole, tror du? Det skulle vara kul att sjunga. Ja, men vi pratar om detta och vi ska bara reda ut vissa saker innan vi kan sätta igång. Så att om vi gör så att vi sjunger King Creole tillsammans, du och jag med damorkestern. Ja, det är bra. Kan du texten? Får se. Jag sjunger den på engelska. Om ni inte begriper engelska så kan ni fråga någon som sitter bredvid. De kan säkert översätta för att det är lite så. Ja, är ni klara, damer? Då tar vi King Creole med Elvis Presley, Jerry Williams och mig då som... Allihop på en gång. Börjar du eller ska jag börja eller? Du börjar. Ja. Så goda. Hade
has a man in your lease, a favorite rock and roller. He's a guitar man with a great big soul. He lays down a bit like a tone of coal. He goes by the name of King Creole. You know he's gone, gone, gone. Jammin' like catfish on the pool, yeah. You know he's gone, gone, gone. All the hippies singing King Creole. When he starts to do, he doesn't like the pills. And he hoes away when he gets the pool. He wants to know what can you think to do. He goes by the name of King Creole. You know he's gone, gone, gone. Jammin' like catfish on the pool, yeah. You know it's gone, gone, gone. On the hippie shaking King Creole. It's you, Gary. He sings some song about a cold at home. He sings some song about a jelly roll. He sings some songs about a meat and grease. He sings some blues about New Orleans. You know he's gone, gone, gone. Jumping like catfish on the pool, yeah. You know he's gone, gone, gone. On the hippie shaking King Creole. Go! The name of King Creole. You know he's gone, gone, gone. Jumping like catfish on the pole, yeah. You know he's gone, gone, gone. The hippie shaking King Creole. You know he's gone, gone, gone. The hip shaking King Creole. Oh, yes, yeah. Jättekul till den sista. Eller vad? Det är sådana rörelser. Kom du hem. Ska vi snacka jobb, Jerry? I sommar kanske, vad ska du göra då?